Kära bedjare i Norden 714. Den här veckan så har Herren lagt ett speciellt budskap på mitt hjärta för att uppmuntra er alla som ber nu. Det är ett speciellt bönämne som, som ligger väldigt starkt på Herrens hjärta också, upplever jag. Jag vill uppmuntra dig att prenumerera på vår Youtube-kanal och också trycka på klockan så att du får ett meddelande i din inkorg när vi kommer ut med en ny video. Och om du gillar de här budskapen och vill att de ska nå ut så får du gärna vara med och stödja oss på något av sätten du ser här i bild. Antingen Swish eller bankgiro. Tack. Det är ju så att vi prisar Herren för konferensen i Helsingfors nu i början av november. Och Vi hade tro för att Gud skulle göra någonting nytt för hela Norden utifrån den konferensen. Och det har vi fått uppleva att han gjorde på ett väldigt speciellt sätt. En av de ord som Herren gav mig inför konferensen var ju att precis som solen går upp i öster så kommer Gud att låta en ny soluppgång komma över Nordens länder utifrån Finland. Och Jag känner också att Finland har en nyckel till att låsa upp ett väldigt låst läge i de övriga länderna i Norden, och speciellt i Sverige. Och Den här nyckeln, det är lite grann av det jag ska tala om nu eh, den här veckan i det här budskapet. Det handlar nämligen om ödmjukhet. Men jag ska läsa ifrån Hesekiel, kapitel 37, om de förtorkade benen. Och eh, Du känner ju säkert till den här, eh, det här bibelsammanhanget ifrån Hesekiel 37. Men jag ska läsa texten här och sedan ska eh, tala om det som Herren har lagt på mitt hjärta. Ifrån vers 1 i Hesekiel 37. Herrens hand kom över mig och genom Herrens ande fördes jag bort och sattes ner mitt i en dal som var full med ben. Han förde mig fram bland dem och se, det låg där i stora mängder utöver dalen, och se, det var alldeles förtorkade. Jag upplever att det är på det här viset till stora delar utav Kristi kropp, av församlingen i Norden i det här läget, att vi ligger som förtorkade ben och Gud behöver komma med sin heliga Ande och väcka upp oss igen. Vi ska läsa vidare här, det står i vers 3. Han sa till mig, du människobarn, kan de här benen få liv igen? Jag svarade, Herre, Herre, du vet det. Ja, det är frågan på våra hjärtan nu. Kan Herren resa upp sin församling igen i Norden så som det har varit i gångna tider? Ja, faktiskt ännu mäktigare än det har varit i tidigare generationer. Och Det går inte genom någon människas styrka eller kraft utan det måste ske genom Guds Ande. Och det finns en hemlighet till den här, att den här armén ska resa sig nu, på, som en mäktig, stor armé utifrån Norden. På det sättet som vi har utgått ifrån i våra böner. Det är ju så att den här profetiska synen som Rolf Wiström fick redan på 1950-talet om att eh, länderna med korset i sina flaggor i Norden, de kommer att få uppleva korsets kraft i sina liv och sedan sprida det budskapet ner över Europa. Och det här budskapet kom ju också sedan genom eh, normannen Gunnar Brudeli som i början av det här seklet fick se en syn av fyra blodröda strömmar som eh, flödade ner över Europa, tillbaka mot Jerusalem och det handlade om de som går med evangeliet för att åter Europa Europa. Det är ju det här vi ropar till Gud om, att vi ska få se den här mäktiga, detta mäktiga verk av Guds Ande. Det är därför som vi har den här bönetjänsten, Norden 7.14. Och vi ska läsa vidare i texten, för det handlar just om det här nu som Herren ska göra som svar på bön. Vers 4. Då sa han till mig, profetera över dessa ben och säg till dem. Ni förtorkade ben, hör Herrens ord. Ja, vi behöver påminna. Herren om de här profetiska synerna som jag berättade om här. Det finns ju flera andra också naturligtvis, men det här är de två centrala som jag tänker på. Både ifrån Rolf Wiström och ifrån Gunnar Brudeli. Om dessa, detta mäktiga verk i Nordens länder i den sista tiden. Det är det här vi ska profetera ut i våra böner och be ut över Nordens länder. Så Jag fortsätter här i vers 5. Så säger Herren Herren till dessa ben. Jag ska låta ande komma in i er så att ni får liv. Halleluja! Det är det som är räddningen för församlingen i de nordiska länderna. Det är att Guds ande kommer över oss igen som svar på bön. Halleluja! Och så står det i vers 6. Jag ska fästa senor vid er och låta kött växa ut på er och övertäcka er med hud och ge er ande så att ni får liv, och ni ska inse att jag är Herren. Jag profeterade som jag hade blivit befalld, och när jag profeterade hördes ett rassel, och se, det blev ett sorl, och benen kom åter tillsammans, så att det ena benet fogades till det andra. Medan jag såg på, växte senor och kött på dem, och det täcktes med hud. Men ännu fanns det ingen ande i dem. Då sa han till mig, profetera till anden. jag profeterar du människobarn och säg till anden, så säger Herren, Herren. Kom du ande från de fyra vädersträcken och blås på dessa slagna så att de får liv. Och jag profeterade som han hade befallt mig. Då kom anden in i dem. Och det fick liv och reste sig upp på sina fötter, en mycket stor skara. Och det här kan ju också översättas med en mycket överväldigande stor armé. Och Det är det här som Herren vill resa upp nu i våra länder i Norden. Han vill resa upp en armé som ska gå ut med evangeliet igen till Europa. Men lägg märke till i den här eh, texten som jag läste här nu ifrån Hesekiel 37, att det fanns två stycken faser i den här upprättelsen av den här överväldigande armén. Och det första det var att de här förtorkade benen de kom tillsammans. Det står så här eh, ifrån vers 5. Så säger Herren Herren till dessa ben. Se, jag ska låta ande komma in i er så att ni får liv. Jag ska fästa senor vid er och låta kött växa ut på er och övertäcka er med hud och ge er ande så att ni kan få liv och ni ska inse att jag är Herren. Jag profeterade som det, jag hade blivit befalld och se, när jag profeterade hördes ett rassel och se, det blev ett sårl. och benen kom åter tillsammans så att det ena benet fogades till det andra. Och Det var på den här... Eh, alltså, över den här samlingen av ben, när de kom tillsammans igen. Det var över det den underverket av att kroppens olika delar kom samman som sedan befallningen gick ut till profeten att profetera över anden att komma med liv. För det fanns fortfarande inget liv i de här benen. Men den första fasen är nödvändig därför att anden kommer att falla över en kropp som har kommit samman och fått liv igen. Och Det här är vad jag upplevt när jag har bett den här veckan över att benen ligger förtorkade, åtskilda från varandra. Och Ni vet som har följt min undervisning och den här bönerörelsen de senaste åren att vi har varit väldigt frimodiga att tala ut emot all falsk enhet. All enhet kommer inte från Gud. Det finns en mänsklig enhet där man så att säga tvingas in i en organisatorisk enhet. och Det är inte den enheten som vi talar om här och som vi ska be om utan det är en enhet genom Guds helige Ande, ett övernaturligt verk där Gud kommer att foga samman kroppens delar på det sätt som han har tänkt. Därför att det är hans kropp, och det är han som är huvudet över den kroppen. Och det är han som måste foga samman sin egen kropp genom den heliga Ande. Och när kroppen kommer tillsammans genom att den helige Ande för de olika, benen, de torra benen tillsammans. Det är då underverket kan ske att den helige Ande också kan falla över församlingen igen. Och Det är den här nyckeln som nu, eh, jag upplever jag, kommer ifrån Finland. Det är det, det som har med det här budskapet att göra. Nämligen att Det finns en ödmjukhet ibland eh, de troende i Finland och i, även ibland ledarskapet i kristekropp i Finland som utgör förutsättningen för att vi ska kunna fogas samman genom den hel. Ande. För den här enheten, den här andens enhet som vi ska be om nu som ett övernaturligt verk utav Guds ande den förutsätter nämligen en djup förkrosselse ibland Guds folk och speciellt ibland ledarskapet som finns i församlingen i Norden. En djup förkrosselse och en sann, äkta Ödmjukhet. Det är det här som är förutsättningen för att kroppen ska fogas, tillsammans, fogas samman. Hjärta till hjärta, skuldra till skuldra. Det går inte så länge som vi är högmodiga, och ser ner på andra. När vi pekar finger, när vi dömer ut varandra, när vi förtalar varandra. Det är det som förstör enheten som anden vill åstadkomma i sin församling. Och Lägg märke till nu, återigen, det här handlar inte om en mänsklig enhet under en or mänsklig organisation. Det har inte med det att göra, för det är inte genom någon människas styrka eller kraft det här ska ske utan enbart genom att den helige Ande får göra ett djupt verk i våra hjärtan. Och det är det här begynnelsen till det här som vi fick uppleva under bönekonferensen i Helsingfors den 6-8 november. Det var liksom gryningen till en eh, begynnelsen av att den här armén ska resa sig. Som ett mäktigt gudsverk, Men det kommer alltså enbart att ske genom en djup förkrosselse och en äkta sann ödmjukhet. På djupet i våra hjärtan. Där vi förstår att vi inte vi vågar inte längre peka finger och döma varandra. Vi vågar inte göra det, utan vi, eh, vi flyr det, vi skyr det som pesten. Jag vill säga, inte bara det att vi eh, eh, ser till att vi inte dömer ut och förtalar varandra utan också att vi gör vårt yttersta för att se till att inte lyssna på när andra gör det, utan bara säger Stop, stopp, stopp, nu, nu avbryter vi. Nu går vi in i bön istället och så ber vi för broder så eller så eller för syster så eller så. Och för att Gud ska få göra ett djupt verk i den människans liv och i våra egna liv, så att Gud kan foga samman sin församling. Eh, hjärta till hjärta, skuldra till skuldra. Där ben fogas till ben genom den heliga Andes verk. En sak som man har väldigt starkt i minnet fortfarande i Finland, det är är kriget under andra världskriget. Och där lärde man sig en sak. I krig, där håller man ihop. Där har man inte råd att strida mot varann inbördes. För då är det ute med oss. Så Herren vill göra ett underverk i sin församling i Norden genom att vi eh, kommer till den här punkten av en djup förkrosselse. Över vår egen svaghet, över våra egna brister. Över våra egna tillkortakommanden. Det blir vi, vi blir överbevisade om vår egen synd först. Våra egna brister och fel. Så att vi inte vågar att peka finger åt någon annan. Och jag vill läsa några texter om det här. Det första är ifrån eh, Matteus kapitel 7. Eh, ifrån Bergspredikan, den mäktigaste predikan som någonsin har givits. Uh, och Vi ska läsa ifrån vers 1 här i Matteus 7. Det här ligger så starkt på mitt hjärta när jag har bett den här veckan. Döm inte, så blir ni inte dömda. Ty med den dom ni dömer med, skall ni bli dömda. Och med det mått som ni mäter med, skall det mätas upp åt er. Varför ser du flisan i din broders öga men märker inte bjälken i ditt eget öga? Eller hur kan du säga till din broder, låt mig ta, ut, ta bort flisan ur ditt öga, du som har en bjälke i ditt eget öga? Du hycklare, ta först bort bjälken ur ditt eget öga. Då kommer du att se så klart att du kan ta bort eller ta ut den lilla flisan ur din broders öga. Alltså det är viktigt att göra en skillnad här nu med, mellan att inte döma vår broder eller syster och vad det innebär att döma över saker och ting som är fel. För, eh, låt mig bara läsa ett bibelställe, om det. först från Sakarja, kapitel 8. Innan vi går vidare för att tala om det som, som eh, Yeshua, Jesus talar om här i bergspredikan. Ska läsa ifrån Zakaria bok kapitel 8. Där det står så här i vers 16. Men detta är vad ni ska göra, tala sanning med varandra. Döm i era portar rätta domar som ger frid. Tänk inte ut ont mot varandra i era hjärtan. Så det, det handlar inte om alltså att vi eh, inte bryr oss om vad som är rätt eller fel. Men det handlar om att fälla rätt domar över saker och ting som är rätt och fel. Men här det Jesus talar om i bergspredikan är någonting annat. Det handlar om att döma ut en broder på grund av fel och brister som vi ser i vår broder eller syster. För då säger Jesus, med den domen som du dömer med din broder med den domen kommer att vända tillbaka över ditt eget liv. Och Det vill vi inte. Vi vill att Guds, Guds barmhärtighet ska finnas över våra egna liv. Och Då måste vi också ge samma barmhärtighet till våra syskon i Kristi kropp. Det här är en läxa som vi behöver lära oss om vi ska komma in i den här fulla kraften. Där Gud reser upp en mäktig armé. Då kan vi inte strida skilda från varandra. Vi behöver komma samman under den Helige Andes befrielse utifrån denna kärlekens kitt, så att säga, sammanhållande medel som håller oss samman i en enda kropp och en enda församling. Och Det här har vi inte sett under så lång tid i våra länder. Det, det har blivit istället en hårdhet och ett, att vi dömer ut varandra. Vänner, vi har inte råd med det. Utan Nu ska vi bedja om att den sanna, äkta Andens ljuvliga enhet kommer genom att kroppens olika delar kommer samman. De här benen som ligger åtskilda nu i dalen, i öknen torra, uttorkade ben, de ska få liv igen genom att vi först börjar att foga samman som en kropp genom den heliga Ande, och sedan kan Guds Ande utgjutas över en sådan församling som har kommit samman genom den heliga Ande. Då kan vi uppleva psalm 133. Hur, se hur gott och ljuvligt det är när bröder bor endräktigt tillsammans. Det är det här vi ska bedja om. Att ben kommer samman med ben, de olika delarna av eh, Kristi kropp som nu ligger kringspridd i öknen och som kämpar för sitt liv kan jag säga, åtskilda från varandra. Gud ska foga oss samman så att det blir som det står här i salmen. Se hur gott och ljuvligt det är när bröder bor endräktigt tillsammans. Det är som när den dyrbara oljan på huvudet det är alltså, huvudet är Messias, det är han som är vår, vår överste präst Och han har blivit smord med den heliga Ande. Och när vi kommer samman, bröder, i ljuvlig endräkt, då kommer den här oljan ifrån huvudet att falla, eh, att rinna ner över hela kroppen. Det är som när den dyrbara oljan på huvudet rinner ner i skägget, i Arons skägg, och ner över kragen på hans dräkt. Det är som Hermons dag. Dag i skriften, det handlar om uppståndelseliv. Och Det är det som vi ska få uppleva utifrån de torra benen som nu ligger kringspridda i dalen. Det ska bli ett uppståndelseliv som svar på bön. Och Vi ska profetera ut också dessa löften, dessa profetsyner som Gud har gett till profeter. Det är inte bara till Gunnar Brudeli och eh, Rolf Wiström. Det finns andra profeter som har sett samma sak. Men eh, det räcker med två eller tre vittnens för att var sak ska avgöras. Och utifrån dessa profetiska vittnesbörd ska vi be om denna överväldigande stora armé att resa sig i våra länder i Norden. Ben ska fogas till ben som svar på bön, ett övernaturligt Herrens verk. Och Då blir det som Hermons dag. Det är uppståndelseliv här. Alltså det, det är som Hermons dag som faller ner på Sions berg. Ty där ger Herren befallning om välsignelse, om liv till evig tid. Och det är det här vi behöver i Kristi kropp i Norden. Vi behöver en befallning ifrån himmelen om liv och om välsignelse och en liv till evig tid, som det står här. Vänner, ska vi komma överens om att bedja om det? Jag tackar och prisar Gud för den här bönerörelsen som han har rest upp. Tusentals som nu följer oss på Youtube och som vi vet har börjat bedja och ropa till Herren som aldrig förr över våra länder i Norden. Och Prisa bara Herren. Det finns också andra som beder och ropar nu till Herren i olika bönerörelser. Men vi ska bedja nu att kroppens delar får komma samman. Att de ska fogas samman till en andens enhet. Där vi kan börja att stödja varandra uppmuntra varandra, välsigna varandra, be för varandra istället för att kritisera och förtala. Låt oss banlysa det från och med nu i Kristi kropp, att det förtalet det ska, det ska dö ut. det ska bara eh, sina bort! Det ska komma en förbannelse över den anden utav kritik och utav förtal. Där vi lyfter fram varandras fel. Istället för att be om välsignelse över varandra. Det är dags för det nu, för att den här armén ska resa sig i Nordens länder, i den heligandes kraft. Vi kommer inte undan den här fasen av att benen måste först, fogas samman. och Därför så ska vi vara noggranna med att vi först rensar ut bjälken i vårt eget öga om vi vill döma vår broder, för det är så. Det i sammanhanget är det när, vi, när vi dömer ut någon annan. Det gör vi när vi har en bjälke i vårt eget öga. Så vi kan inte se klart på situationen. Vi ser inte med Guds ögon, det han ser. Utan vi ser med våra egna kritiska, onda, Ögon, där vi bara ser andras fel istället för att falla ner inför Guds ansikte i förkrosselse. Över våra egna fel och brister. Jag ska läsa också den här texten ifrån Jakobs brev, ursäkta, det fjärde kapitlet. Väldigt starka ord som Jakob säger här, ifrån vers 10. Ödmjuka er alltså inför Herren. Ja, det är förutsättningen. Ödmjuka er alltså inför Herren, så skall han upphöja er. Och det här är alltså... I plural, ödmjuka er. Det är något som behöver ske kollektivt, faktiskt. över hela linjen. Över hela Kristi kropp. finns ingen som kan stå upp och säga att jag är undantagen, jag är redan ödmjuk, tillräckligt, jag behöver inte det här. Det är det första tecknet på att det är just du som behöver det mer än någon annan. Det är tillsammans som vi behöver ödmjuka oss inför Herren, för att vi tillsammans ska få resas upp genom den heliga Andes kraft och få se hans övernaturliga verk ibland oss. Jag är så trött på mänsklig kraft och styrka. Jag längtar efter att få se Andens övernaturliga verk ibland oss. Som det står när bröder bor endräktigt tillsammans. Det är så ljuvligt för där befaller, Herren ger befallning om välsignelse och liv till evig tid. Det är det vi behöver uppleva igen i församlingen i Norden. Just nu är vi som den här slagna, förtorkade armén, alltså där benen bara ligger kringströdda, kringspridda utan liv. Men Herren är mäktig att resa oss upp som en överväldigande stor skara. Inga kotterier, inga, liksom det vi är åtskilda från varandra i, i olika sammanhang. Ja, vi kanske behöver olika sammanhang på, på ett sätt, men där vi kan välsigna varandra utöver de här gränserna mellan olika eh, rörelser och organisationer. Därför att vi är, ytterst är vi en, alla en och samma kropp i Herren. Och Därför kan vi inte strida inbördes. Vi måste lära oss den här läxan om vi ska komma för att få se Guds mäktiga kraft resa oss upp igen. Och som jag sa, det handlar inte om att förtiga med sådant som är fel. Men det handlar om att vara barmhärtig mot människor. Det är en skillnad på det, att vi inte dömer ut människor, utan att vi kan fälla rätta domar över sådant som är rätt och fel. Och när vi gör det så ska vi göra det med en ödmjuk ande i stor förkrosselse. Jag ska läsa vidare här i Jakob nu, eh, vers 10 återigen. Ödmjukar alltså inför Herren, så skall han upphöja er. För det står att var och en som ödmjukar sig kommer att bli upphöjd. Och så kommer det i vers 11. Förtala inte varandra, bröder. Den som förtalar sin broder eller dömer sin broder förtalar och dömer lagen, Guds ord alltså. Men om du dömer lagen är du inte lagens eller ordets görare, utan dess domare. Det finns bara en lagstiftare och domare. Han som har makt att frälsa och förgöra. Men vem är du som dömer din nästa? Vänner, vi behöver denna gudsfruktan, som jag sa tidigare här, där vi inte vågar lyfta vårt finger i dom över någon annan broder eller syster i Kristi kropp. Vi kan tala ut om sådant som är rätt eller fel, men vi ska inte döma ut någon enda. utan Vi ska be för varandra, vi ska välsigna varandra och vi ska tala gott om varandra. Det här är en läxa som vi behöver lära oss och det är en daglig läxa för oss. För vi har alla frestelser till att handla precis tvärt emot det som Guds ord säger här. Men när vi förtalar någon, då dömer vi över Guds eget ord. Och det ska vi inte göra. Jag ska läsa vidare här också, en text, en väldigt stark text ifrån Sefanja bok. Som Herren väckte mig med för många år sedan, eh, mitt i natten faktiskt, och inpräntade så oerhört starkt i min ande. Eh, det blev en vändpunkt för mig personligen i mitt liv, utifrån den upplevelsen så började jag ropa till Herren om ödmjukhet. Jag bad Herren, om det är någonting som jag önskar att du lär mig, så är det att du lär mig ödmjukhet. Och det står så här ifrån vers 11 i det tredje kapitlet i Sefanja bok. På den dagen ska du inte längre blygas för alla de överträdelser som du har begått emot mig. Och vänner, vi har begått förfärligt mycket överträdelser mot Herren i Kristi kropp i Nordens länder. Eh, I församlingen. Vi har misslyckats så kapitalt. Annars så skulle det inte se ut som det gör idag i våra länder. Och Jag läser vidare här. För vad, vad kommer att hända? Jo, ty då ska jag avskilja från dig den som jublar så segervist hos dig. Det vill säga de som är högmodiga i sig själva och tror att de är någonting i sin egen kraft och jublar på ett, på ett felaktigt sätt i seger. Och så står det, för du ska inte längre förhäva dig på mitt heliga berg. Nej, tvärtom, det står i vers 12. Men jag ska lämna kvar i dig ett folk som är ödmjukt och svagt, och det ska förtrösta på Herrens namn. Ja, när vi är svaga i oss själva, då är vi starka i Herren. Men när vi är starka i oss själva, ja, det är då som vi är svaga och inte nyttiga till någonting. Det står också att anden kommer inte vår starkhet till hjälp. utan Det står i Romarbrevet 8 att anden kommer vår svaghet till hjälp. Så Han vill hjälpa dem som blir svaga i sig själva och som har blivit förkrossade och ödmjuka inför Herren och som inte har någon förtröstan på sin egen förmåga i längre utan begriper att det här går inte med mänsklig styrka och kraft. Det går bara genom Guds nåd, genom att hans ande kommer över, eh, över oss. Och det är därför som Herren säger jag ska lämna kvar i dig ett folk som är ödmjukt och svagt. Men de ska förtrösta på Herrens namn, alltså på Herrens förmåga, på hans kraft, på den han är som den mäktige hjälten som kan frälsa. Och Det är det som det står vidare om då i verserna här. För då står det så här, kvarlevan, av Israel skall inte då göra orätt längre och inte tala lögn. Och i deras mun ska inte finnas en falsk tunga. det ska finna föda och lägga sig ner utan att någon förskräcker dem. Halleluja, vi ska få beta friskt gräs. Från Guds ord, riklig föda. Det handlar ju om det brödfödan ifrån Guds ord. här, Halleluja. och Då kommer ingenting att förskräcka oss. Vi behöver inte vara rädda för någonting. Jubla du dotter Sion, jag läser vidare i texten här. Höj glädjerop du Israel, var glad och fröjda dig av hela ditt hjärta, du dotter Jerusalem. Herren har tagit bort straffdomarna från dig. Varför det? gjorde för att vi har ödmjukat oss inför Herren. Då tar Herren bort straffdomarna över oss. Och han har röjt din fiende ur vägen. Halleluja. Vi kan fäkta och slåss emot djävulen eh, hur mycket vi vill, men om inte Herren röjer honom ur vägen så mäktar vi ingenting. Men när vi ödmjukar oss under honom då kan hans kraft komma över oss så att eh, han upphöjer oss och fienden måste flytta på sig. Halleluja. Herren Israels konung bor i dig. Du ska inte längre frukta något ont. Och den dagen ska det sägas till Jerusalem, och det är ju en bild på församlingen här också. Frukta inte Sion, låt inte dina händer falla. Herren din Gud bor i dig, en hjälte som frälsar. Ja, när Herren bor i oss, då har vi eh, seger. När han, för han är en hjälte som frälsar, för honom är fienden ingen match. Han gläder sig över dig med lust, han tiger stilla i sin kärlek, han fröjda sig över dig med jubel. Jag ska samla den som sörjer för högtidernas skull, den som varit skilda från dig och som nu bär fraktets börda. Se, jag ska på den tiden ta i tur med alla som plågat dig, jag ska frälsa det haltande, och samla det fördrivna, jag ska låta den bli till lovsång och till berömmelse på hela jorden där det var så hånade. jag. just nu så har vi ingenting att komma med. Vi har ingenting mycket att skryta med. Kära vänner, så illa det så, som det ser ut i våra länder i Norden. Men när Herrens kraft reser oss upp som en mäktig armé. Därför att Guds ande har kommit över oss. Halleluja, då kommer skammen att tas bort ifrån oss. Halleluja, då kommer vi bli en lovsång eh, för alla eh, länder. Halleluja. På den tiden ska jag föra er hem, ja då ska jag föra er samman. Det är det här som är så underbart när vi kommer samman i den heliga Ande. Vi ska komma hem till våra rätta betesmarker istället för att vi har varit kringspridda, förströdda över olika berg och höjder. Vi ska komma tillbaka till Sions berg, till den levande Gudens start, till en endräkt under den heliga Andes försorg. Det är ett övernaturligt verk som vi ska ropa till Herren om. Jag ska läsa de sista orden här också. Ty jag ska låta er bli till berömmelse och lovsång bland jordens alla folk när jag gör slut på er fångenskap inför era ögon, säger Herren. Ja, det här handlar ju om det mäktiga verk Gud kommer att göra med sitt egendomsfolk Israel. Men det finns också en parallell upprättelse av det här. En andlig upprättelse av det här i församlingen. Och det är den vi beder om i Nordens länder. Så utifrån konferensen som vi hade i Helsingfors nu i början av november. Så har vi lagt till ett nytt böneämne. Till de här fyra stående bönämnena som vi har haft i Norden 7.14 utifrån Andra krönikeboken 7.14 har vi lagt till det mest grundläggande, faktiskt. Det som nämns först i Andra krönikeboken 7.14. Där står det om mitt folk, som är uppkallat efter mitt namn, ber... Nej, det står inte först, utan det står ödmjukar sig. Och sen ber. Och det är det första bönämnet vi ska ha nu. Det är att vi ska få se denna ödmjukhet, denna svaghet i oss själva. Som det står om här i Sefannia kapitel 3. Där det står att jag ska lämna kvar i dig ett folk som är ödmjukt och svagt. Och de ska förtrösta på Herrens namn. Halleluja! Det är den församlingen som vi vill se resa sig nu i Nordens länder, i den helige Andes Och Vi ska hitta varandra över nationsgränserna. Prisad vare Herren! Den välsignelse som Gud har för oss från Finland den ska komma över församlingen i hela Norden. Den välsignelse som finns i Norge, det Gud har lagt ner av gåvor och kallelse på Norge, det ska vi få se drabba hela Kristi kropp i Norden. Likadant med Danmark när vi kommer dit eh, i mars. Jag ser så fram emot det, att den styrka som finns i församlingen i Danmark, det är med de gåvor som Gud har lagt ner där, ska också få komma till församlingen i de övriga länderna i Norden. Halleluja! Jag är förväntansfull. Icke genom någon människas styrka eller kraft ska det ske utan genom min ande, säger Herren. Och hur kommer det att ske? Jo, som svar på bön. Profetisk bön utifrån Guds löften, där vi profeterar ut också eh, i vår bön, det här som Gud har lovat, att resa upp en överväldigad stor armé i våra nordiska länder som ska dra ner över Europa, tillbaka till Jerusalem med evangeliet. Och Det här kommer att kosta martyrers blod, Det, var det som Gunnar upplevde Och det, det betyder i första hand att vi ger upp vårt eget liv. Eh, och att vi inte älskar vårt eget liv så att vi drar oss undan döden. För Det är vad det står om övervinnarna i uppenbarelsboken 12 och 11. De övervann Satan i kraft av Lammets blod. Det, det som han har gjort för oss när han har förlåtit oss våra synder, renat oss i sitt blod, gjort oss rättfärdiga och heliga inför honom. och Det andra är genom vårt vittnesbördsord, när vi bär ut detta vittnesbörd om vad Gud har gjort för oss. och Det tredje det är att vi älskar inte vårt liv så att vi drar oss undan döden. Det här kommer att kosta oss vårt eget liv. Den som mister sitt liv för min och för evangeliets skull, han kommer att finna det. Det kan hända att vi också måste lägga ner våra liv fysiskt och bli fysiska martyrer. Det är möjligt och det är en ära i så fall. Men för varenda en av oss så gäller detta att vi måste lägga ner vårt eget liv. Och jag blev så inspirerad också den här veckan när jag läste om Simson, som var smod med den heliga anden. Men den största segern han vann det var till slut när han offrade sitt eget liv. Han hade tappat kraften därför att han hade fallit för frestelse och synd, och avfallet, så att smörjelsen hade försvunnit ifrån honom. Kraften hade vikit ifrån honom utan att han visste om det. Det är som en bild på Kristi kropp i våra länder i Norden faktiskt. Vi som har varit så mäktiga i den heliga andes kraft till att kunna förvandla nationer genom de missionärer som har gått ut ifrån våra länder i Norden. Vi har tappat kraft till att få se evangeliet spridas i våra egna länder. Det har blivit som Simson som hamnade i fängelse och där fick mala på, på kvarnen i fängelset. Men det står att håret började växa ut igen på Simson. Halleluja! Och Det är det som sker nu, att vi ska få bli starka igen i den helige Ande utifrån våra böner. Prisa vare Herren! Och när håret hade växt ut igen på Simson då när man skulle driva jäck med honom inför alla avgudarna i avgudartemplet där i Gaza. Så bad han pojken som var vid hans sida, led mig fram till pelarna på det här avgudartemplet. Och så bad han och ropade till Gud, låt din kraft komma över mig en gång till. Och Då fick han vara med att rasera hela templet. Och den segen han vann genom sin död, den var större än den han hade vunnit under sitt, eh, sin första delen av sitt liv. Och det är någonting av det här som jag upplever, att när vi kommer in i det här, att vi är villiga att ge upp våra egna liv. Våra egna begär. Våra egna vägar. Onda vägar. Vår egen bekvämlighet, våra egna lustar och, och begär. Och när vi dör bort ifrån allt detta och offrar oss själv på Herrens altare som ett heloffer, ja då kommer Guds kraft att komma över oss igen. Och vi kommer att få se ett mäktigt verk av Guds ande, jag är övertygad om det. Just nu ser det för det mänskliga ögat inte ut på något märkvärdigt sätt. Men det är precis som med Simpson, Håret håller på att växa ut igen. och Guds ande ska komma över oss en gång till och vi ska få se, när vi är villiga att offra våra egna liv, hur vi kommer att vinna en större seger än vi någonsin har sett tidigare i Nordens länder. Men var med och be nu om det här undret utav att vi får uppleva den här förkrosselsen och ödmjukheten i våra liv, så att vi inte längre dömer våra vänner våra syskon i Kristi kropp, utan att vi istället bär fram dem i förbön. och Att vi ber om den här ödmjukheten som gör att vi kan fogas samman i den heliga Andes enhet, på det sätt som han vill, med de gåvor som han har lagt ner i oss. och Det ska vi också få se över nationsgränserna i Norden. Ett mäktigt verke på gång. Tack! för att du är med i den här bönetjänsten. Tack för att du är med och stöder oss. Vi har börjat, det har börjat att resa sig upp inom oss eh, utav den heliga Andes kraft. Håret börjar växa ut, så att säga, billigt talat, för att vi ska få tillbaka vår kraft och styrka igen i en ännu större eh, utsträckning än vi någonsin har sett tidigare. Låt oss bedja om detta. Fader i himmelen, jag tackar dig för att du är en bönhörande Gud. Du svarar när vi ropar till dig. Det är inte fåfängt att be till dig. Och Vi ber om denna förkrosselse, denna ödmjukhet inför ditt ansikte. Där vi ödmjukar oss under dig och din mäktiga hand och när vi inte vågar lyfta finger och peka finger och förtala och tala illa. Herre, jag ber att du ska arrestera alla sådana onda tungor i din församling i Nordens länder. Herre, låt oss börja be för varandra istället så att du kan foga oss samman. Ben, komma samman med ben för att senor också ska komma över de här benen, så att vi hålls samman. och Sedan ska du låta din Ande falla mäktigt över oss. ber att du styrker varje broder och syster i den här bönekampen, när de går inför ditt ansikte. och De får uppleva din Helige Andes kraft och smörjelse över sina liv i bönen. För, Herre, vi vet inte hur vi ska bedja. Men tack och lov att din heliga Ande kommer vår svaghet till hjälp. Precis som det var med farisén som stod och slog sig eh, själv för bröstet i berömmelse och tyckte att han var bra när han bad så eh, vill du göra det till ett varnande exempel för oss så att vi inte eh, är som självgoda i oss och goda i våra egna ögon, utan snarare som den ödmjuke förkrossade publikanen som slog sig själv för bröstet i syndanöd och sa herre förbarma dig över mig, en syndare. och Herre, du sa han gick därifrån rättfärdig istället för den andra Herre, låt denna ödmjukhet och förkrosselse komma över oss så att vi kan be i den heliga Andens kraft. Inte i vår styrka, utan den heliga Andes kraft. Vi längtar efter det. Vi längtar efter ditt övernaturliga verk ibland oss som svar på bön. Och vi väntar på att du ska svara på våra böner. I Jeshua, Jesu välsignade namn. Amen. Gud välsigna dig. Tack för att du står med. Sprid gärna det här till fler. Men Gud vill använda dig, det ska du veta som lyssnar på det här. Gud vill göra dig till ett effektivt redskap till att bryta ner fiendens fästen i våra länder i Norden och till att få se detta mäktiga Guds verk resa sig i denna sista tid. Tack för mig, och Gud välsigne dig.